Hejsan, vill du ha en skrift om evangeliet? Jesus älskar dig. Nej, älskar jo, han älskar dig. Nu. Du ska inte vara otrevlig. Utan Jesus så kommer du brinna i helvetet. Ja, jag får helvete. Ja, men utan Jesus kommer du brinna i helvetet. Kom ihåg det. Jesus är Gud. Jesus är... Du ska inte säga så. Du kommer bli dömd hårt på domens dag när du brinner i helvetet. Hejsan.